Hej, jag heter Magnus Nyberg och är Teknikföretagens regionchef för Region Syd. Den 21 april sänder vi live på temat digitalisering. Digitalisering är A och O för att lyckas i den digitala transformationen och för att vara konkurrenskraftig på en global marknad. Det skapar möjligheter för företagen i form av höjd produktivitet, nya affärsmöjligheter och det är också en möjliggörare för ökat miljöhållbarhetsarbete. Men digitaliseringen av industrin i Sverige har hittills varit ojämn. Många små och medelstora företag har hamnat på efterkälken. Om detta kommer vi att prata mer om under vår webbsändning den 21 april. Du hälsas varmt välkommen att följa sändningarna via Teknikföretagens hemsida. Vi ses!